I den här genomgången ska vi göra uppgiften två tärningar kastas. Bestäm sannolikheten för poängsumman 7 i A-uppgiften. Probabilities förkortar vi med P. Sannolikheten för poängsumman 7 är lika med antal gynnsamma utfall dividerat med totalt antal utfall. Och då är det bra att rita upp ett tärningsdiagram med alla kombinationerna man kan få. Vi har ju då, här har vi röd tärning eller tärning 1 och tärning 2 har vi på den här sidan. Och då så har vi alla kombinationer vi kan få med hjälp av att vi kastar två stycken tärningar här. Och nu så ska vi titta på poängsumman 7, det vill säga vi ska addera ihop de två som vi får på tärningarna. Och då så ser vi att 1 plus 6 är 7, 2 plus 5 är 7, 3 plus 4 är 7, 4 plus 3 är 7, 5 plus 2 är 7 och 6 plus 1 är 7. Du ska tänka så här, 6 är på första tärningen, 1 är på andra tärningen, det blir ju 7. 5 är på första, 2 är på andra tärningen och så vidare. Och här har vi då antal gynnsamma utfall, 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Då har vi 6 dividerat med totalt antal kombinationer och det är alla här i. Och det är 6 gånger 6, det vill säga 36. Det här kan vi förkorta lite med täljare och nämnan. Vi kan nämligen dividera med en 6 och ändå få heltal. 6 dividerat med 6 är en 1 och 36 dividerat med 6 är en 6. Så det är en sjättedels chans. Och i B-uppgiften, då ska vi titta på vilken händelse har störst sannolikhet. Att få poängsumman 5 eller poängsumman 10. Då kollar vi på poängsumman 5 först. Och vad har vi då för kombinationer med 5? När poängsumman 5, förlåt, då tittar vi och gör detta. Poängsumman 5, där har vi 5. 1 plus 4 är 5, 2 plus 3 är 5, 3 plus 2 är 5, 4 plus 1 är 5. Det vill säga vi har ju då 1, 2, 3, 4 möjligheter, gynnsamma möjligheter, 4 dividerat med 36. Det här kan vi också förkorta lite, vi kan dividera med 4 i täljare och 4 i nämnare. Och ändå få heltal, då får vi en niondel, får vi där. Och sen så ska vi räkna ut poängsumman 10, då gör vi det. Då har vi P10 och så tittar vi i det här igen och 10, vad har vi det? Jo, 4 plus 6 är 10, 5 plus 5 är 10, 6 plus 4 är 10. Det vill säga då har jag 3 stycken gynnsamma utfall av 36. Det här kan vi också förkorta lite, vi kan dividera med en 3 i täljare och en 3 i nämnare. Och då får vi 1 dividerat med 12. Och då så ser vi att det är större sannolikhet att vi får poängsumman 5 eftersom det är en niondels chans. Och poängsumman 10 är en tolftedels chans.